Hösten 2017 så slog metoo-bomben ner globalt. Fem bokstäver fick kvinnor över hela världen att tända en eld med berättelser om övergrepp. Samtidigt hängde många medier på och namngav snabbt flera utpekade profiler, i många fall med ganska bristande faktakoll. Hur blev det så här? Journalisten Lina Makboul på SVTs Uppdrag granskning beslöt sig för att granska mediernas agerande men hamnade själv mitt i ett drev som gjorde att hon fick posttrauma stress syndrom Nu har Lina skrivit en bok om den här händelsen som heter Revolutionens första offer en berättelse om en granskning. Och Lina är här, hej Lina och Välkommen! Tack så mycket. Men Det var långt ifrån självklart att det skulle bli en bok. eller hur? Ja, Jag fick ju frågan redan 2018, några månader efter att vi hade sänt programmet. och tackade nej, och sen fick jag den upprepade gånger Eh, under några års tid, eh, tills jag förra året kände att eh, nej men jag tror att det är dags. nu. Jag tror att, eh, att vi har fått distans till den här, eh, det som hände under Metoo-hösten. Och, eh, och jag mådde bra i mig själv och jag kände att jag inte var rädd längre. Så det var Därför jag tog det beslutet. i våras förra året. Ja, för varför ville du skriva boken? då? Var, varför är det viktigt att den här boken ändå blev till? Eh, N när jag påbörjade den här granskningen om mediernas agerande under Metoo-hösten blev den ganska snart ifrågasatt. Trots att ingen visste vad jag höll på med, eller så, så gissade man friskt och eh, började hitta på saker om mig. Man började sprida lögner om mig. Man, eh, man sa att jag... Eh, för att, saken var ju den att jag, för att undersöka om mediernas... Eh, hade haft på fötterna för att peka ut en rad män på löpsedlar under metoo så var jag tvungen att kontakta dem som hade anklagat de här männen på sociala medier och som etablerade medier sen publicerade i tidning. och så vidare. Du gjorde ju i princip det jobbet som mediehusen egentligen skulle ha gjort. Ja, precis. Ja. Så att då jag kontaktade de här kvinnorna, och det, det väckte... Det blev så konstigt, för att ganska snabbt så började samordnaren för alla metoo-grupper i Sverige ta kontakt med mig och ville veta vad jag skulle göra. Så. Och jag visste ju inte själv, för jag hade precis börjat med min research. Men... Så jag kunde inte svara på de frågorna. Men då går hon ut och publicerar ett varningsmeddelande i samtliga 65 metoo-grupper som når tiotusentals medlemmar. Samtidigt går en kvinnlig medieprofil ut och anklagar mig för att för att jag sysslar med häxbränning, för att jag jagar brottsoffer, brottsoffers barn för att jag hotar och pressar brottsoffer. Och Jag förstod ju inte varför de skrev så. här. För att det Jag ville var ju att vända mig till dem som hade kommit med anklagelser mot de här utpekade männen för att de själva med egna ord skulle berätta för mig vad de hade varit med om. Och sen, för att det är ju liksom... Grunduppgiften i en journalists arbete att gå till förstahandskällan och sen också verifiera det eller kunna hitta belägg för att det människan eller personen påstår säger att det faktiskt stämmer. Känner du att många kanske inte hade en förståelse för det, för det journalistiska uppdraget? här? Det var ju en, en revolution där många journalister nästan också faktiskt blev aktivister och blev personligen liksom indragna i flera av de här uppropen jag så var det verkligen. Och, eh, det där är jag lite, det hade jag svårt att se i början. Den här Granskningen höll på i några månader. Och jag hade verkligen svårt att förstå, för jag trodde ju att alla visste vad en journalistuppgift är. Men eh, jag, efter ett tag så insåg jag att att inte ens mina kollegor verkar ju veta det. Att Det är ju som att eh, kollegorna har glömt bort vad de lärt sig på eh, journalistutbildningen. Att Man måste ifrågasätta eh, alla, oavsett vem det är som säger någonting. Men du kontaktar ju de stora mediehusens eh, ansvariga utgivare och ifrågasätter hur mycket de hade faktakollat innan de valde att namn och bild publicera. Men du möter ganska stort motstånd där. Det är inte många som vill ställa upp på intervju. Nej. Det, är alltså det. Eh, och det förvånade mig också eftersom jag tyckte ju att när jag satte igång med den här granskningen så, så tyckte jag att det var så märkligt att eh, metoo kom ju till Sverige den 16 oktober 2017 och ungefär nästan två veckor senare så har en rad medier eh, tagit liksom alla anklagelser som publicerades då och eh, hängt ut de här som anklagades med namn och bild eh, på löpsedlar. Och, och det här handlade ju om brott som vi ju alla vet är otroligt svårutredda. Eh, eh, sexualbrott... Där finns det ju oftast, Det finns ju bara två personer som egentligen vet vad som hände. Det finns inte vittnen och så. Så Därför tyckte jag att det var fascinerande hur medierna så snabbt hade undersökt om det här verkligen stämde eller inte. Metoo kom ju egentligen i samband med New York Times och New Yorker i USA, när de avslöjade Harvey Weinstein. Och De hade ju själva utrett de här anklagelserna i tio månader i ena fallet och fyra månader i andra. Att jag, jag blev verkligen förvånad hur vi svenska medier var. så snabba. Men Fick du med... något svar? där då, utav de ansvariga utgivare? Var, varför släppte man på de medieetiska principerna som annars är ju väldigt heliga för, för alla journalister? Hur, hur, hur resonerade man när man bara frångick det och valde att namn och bildproducera med inte jättemycket underlag? Eh, nu var det ju inte många av eh, de stora mediehusen som ställde upp. i programmet. Men en, en gjorde det. Och Han motiverade det med att eh, i, i det ena fallet som jag granskade att den här personen hade sån makt och, eh, och var så känd, och därför fanns det fog att eh, namnpublicera. Mm. Eh, kan du ångra att, du inte, att ni inte jagade husen hårdare, de andra personerna som inte valde att ställa upp. För, för, för mig så är ju det här är ju verkligen kärnan. Uppdraget från, från din redaktionschef var ju att granska mediernas agerande. Mm. Kan du känna ibland att, att ni släppte det lite eh, i takt med att ni inte fick de svaren ni behövde? Utav de största... Det, det som hände var ju att vi in i det sista egentligen ville ha tag på Expressens dåvarande chefredaktör Thomas Mattsson som ju gång på gång vägrade ställa upp på intervju. och motiverade det med att det pågick pressetiska diskussioner eftersom de hade blivit anmälda. Men, men vi hade inte tänkt ge upp där, utan vi hade tänkt att konfrontera honom med våra frågor. I den vevan så utsätts ju jag för... Då har det här drevet mot mig eskalerat. Och Det händer väldigt mycket de sista veckorna före sändning som gör att vi egentligen kommer av oss. För att Vi har aldrig varit med om nåt liknande tidigare. Så att, men det är klart att jag ångrar att, att vi inte fick med andra publicister. Mm. För det du blir ju extremt hårt utsatt och hamnar mitt i det här drevet. Finns det, finns det annat som du idag... För nu... Hur mår du idag, förresten? Jag mår bra, ja, jag mår bra tycker jag. Ja. Det, det har ju varit en slags bearbetning att skriva boken. Och sen den, så har jag låtit... Jag hade boksläpp nu tidigare i veckan. och Då var det liksom vänner till mig. och så. Och Flera har redan läst den och skrivit så otroligt fina saker till mig. så att jag är mer så här, Ja, jag, blir, jag är glad och liksom rörd över eh, reaktionen jag har fått på den boken. Har det varit svårt att gå tillbaka i de här minnena som ja. påverkade dig? så otroligt eh, ja. svårt? Det finns eh, Sista månaden före sändning och eh, några veckor efter sändning var otroligt svårare att skriva. För att då jag skärmdumpade ju allting som skrevs om mig. Alltså, jag har allt. och Jag började bygga en shitlist också med namn på personer som hade skrivit saker om mig och om programmet. Så att, Det här plockade jag fram när jag påbörjade eh, bokskrivandet. Och, eh, och det var jobbigt att läsa igenom det igen. Och, eh, det var tungt, så att, där fick jag ta pauser. Eh, så att, ja. För även om man är granskande journalist så är man ju människa också. Ja. <laughs> ja och väldigt eh, viktig bok också. Att man mm. alla får eh, ta del av hur det journalistiska arbetet ser ut. Men också för människan bakom det arbetet. Mm. Jättefint Lina att du kunde komma hit. Revolutionens första offer alltså. En berättelse om en granskning som finns ute nu. Tack snälla Lina. Mm. Tack. Tack.